Abi değil. Abi değil. Abi değil. Yeah!
holy diver. Efter. Efter. Där borta. Okej, okay, jag hinner. Jag hinner, jag hinner. Jag ska filma dig, jag. Såg du Hamza, eller? I ring nummer 2 har vi ett splittrat domslut med siffrorna 2-1. Vinnare Rödring har vunnit. Fredde måste vi få med. Chefen, ordförande. Ja, uppstod det. Tack.